God kväll eller morgon. Aden och Asme har släppt en låt för 1000 år sedan ungefär. Så jag tänkte ta den låten och bara så stoppa ner den i en köttkvarn här och se vad liksom resultatet blir. Ska vi bara handlöst hoppa in i det kanske? Ja, nu gör vi det. Starta vågen är 130 bpm. Jag fifflade lite med pitchen där då för att undvika artikel 13 såna saker. Ni vet, ni som har kollat mig innan, ni vet det vanliga tjafset. Det låter så här nu. Ja, jag ville ju liksom vara säker på att de inte kunde sätta dit mig. Så nu känner jag att jag har ryggen fri. Jag la in en liten bas här även med tillhörande sub. Kommer ni få höra mer av sen i framtiden här. Om ni hänger med i videon här, fortsätter kolla. Annars är det ett ganska chill intro här tills trummorna kommer in när versen börjar då. Vet jag lever som jag vill, för jag vet jag inte borde leva. Ta på mig gun och ingen vet, den sitter där bälte i mina diskor. Ganska simpelt här då, en kick och en clap. Och basgången fortsätter ligga och där, bra sagt, vältalat. Så här låter det utan originalet. Sjukt i huvudet. Åh, vad coolt. Jag är JAS Gripen och jag kan åka så här och så här. Alltså jag vet att folk betalar pengar för att se sånt här. Men bor man i Linköping får man se det helt gratis varenda dag. Hur som helst, vad var vi? Jo, det kommer in hi-hat. Du var bara faktiskt två hi-hats och även att det kommer in att kläpen ändras lite hur den ligger så att den kommer lite mer ofta. Vi lyssnar utan originalet. Vänta, vad hörde jag också? Jo, en liten blipp som kommer in här nere. Det var den jag hade kopplat den här. Oj. Ställer vi tillbaka den där. Sen kommer vi in i refrängen då efter versen. Jag vet att refrängen egentligen kommer innan versen i originalet, men jag flyttade på dem för att jag ville liksom skapa lite. Lite den känslan. Oj, oj, vilken känsla. En brinnande cykel på Dubai. Sådär, ja, vilken känsla. Och lite snares här då, lite riser och sånt. Och sen bara, bam, händer det grejer här. En ny kick, samma gamla trummor som innan. Basgången går helt banana crazy här i cut-off och sånt. Och en liten impact på det för att få lite så här. Ja, så kan den också låta. Hur ljust kan man gå egentligen? Det har blivit en hi-hat nu. Okej, vad var vi? Vi ska se här hur det låter utan originalet. Oj, vad svängigt. Men originalet var ju inte helt normalt heller. Nej, jag hade ju klippt lite här, choppat och haft mig så att det faktiskt låter så här. Det låter lite konstigt så, men sen bara slänger man på kicken. Live remix. Aldrig hört något vackrare. Nej, men det är nice. Och sen så blir det vers 2. One eternity later. Och sen så blir det refräng igen. Så f***ing enkelt var det. Ja, men fantastiskt bra remix. Jag är mycket nöjd. Ska vi spela en liten melodi här bara för att visa hur nöjd jag är.
tryck på like och prenumerera. Följ mig på Instagram. Gå med i min Discord-server. Tack för mig. Just det.